Då kör vi igång. Jag nämnde det här med havsörnen förut i morse, och jag vill sätta vår rapport idag i ett sammanhang först. Sen kommer Ulrika dra rapporten och jag har lite slutsatser från det. Naturskyddsföreningen har jobbat med miljögifter under väldigt lång tid. De här artprojekten som handlar om pilgrimsfalk och havsörn är ett par exempel, och de har varit väldigt, väldigt framgångsrika. Vi tar fram en lång rad rapporter. Det här var innan vi hade en bra layout. Det är från vårt kemikalienätverk. Det intressanta med den hårrapporten var att man hittade PPD, ett allergiframkallande ämne som finns i hårfärg. Det förbjöds i Sverige på 40-talet, kom tillbaka med EU-medlemskapet, och ni som färgar håret kan få det fortfarande. Här hittade vi ftalaterna i kosmetik, DHP bland annat. Och vi tittade också på solkrämer och konstaterade att det finns ämnen i solkrämer som inte är tillåtna. Vår rapport fick Läkemedelsverket att inom ramen för tillsynen sen fatta beslut som gjorde att vi fick en utfasning. Så att det som vi har på hyllorna i våra badrum innehåller miljögifter av olika slag. Väldigt många ämnen som kan vara, eller som är klassade som allergiframkallande, är fortfarande tillåtna. Vänder ni på en schampoflaska och läser katon, så är det samlingsnamnet för två ämnen som är allergiframkallande. Det hittar ni i mjällschampon i var och varannan butik, tyvärr. Vi har tittat på textilier, både vad som händer i produktionsanläggningarna i Asien. När modet skiftar färg från blått till rött i Europa, så händer samma sak med flodvattnet runt omkring i asiatiska produktionsområden. Nonylfenol i toxylater, som blir nonylfenol i halter över gällande gränsvärden, kommer från bland annat handdukar. Det var en miljögåta som inte hade en lösning, så att våra analyser av textilier hjälpte reningsverken att komma fram. Och vi hittade tryck på t-shirt som plast. Är någon som har t-shirt med lite plastigt tryck på just nu? Då brukar man vilja ha den här plasten mjuk. Och vad är det som gör plast mjuk? Jo, det mjukgörar ftalater. Så vi hittade DHP i tröjorna. Och det är ingen som går och äter på sin tröja. Barn gör det i och för sig. Men det här nöts jag av och hamnar i dammet. Vilka tar i sig mest damm? Och det är de som leker på golvet. Det är barnen. Vilka känsligaste barnen? Stadium kommenterade det här, ordförande textilimportörerna, med DHP är inte giftigt. Trots att det är ett av de få ämnen som faktiskt är klassat som reproduktionstoxiskt och väldigt tydligt. Så här är ett exempel på en icke-leksak som sprider ftalater i våra hem. Fluormiljögifterna finns i impregneringsmedel, så att impregnerar ni era skor så sprayar ni ut mycket persistenta, alltså mycket långlivade fluormiljögifter i miljön. Och det är därför vi hittar dem hos isbjörnar några år senare. En del av skorna innehåller inte bara sånt som Agatha Christie skrev om, arsenik och många farliga problematiska tungmetaller, utan det finns också ibland i sån närvaro att vanliga läderskor kanske behöver klassas som farligt avfall och köras till SAKAB för att ta som hand på rätt sätt. Och så hittade vi DHP i höga halter i såna här sandaler, plastskor. Och det svarade faktiskt myndighetspersonen en gång att ja, men det är ingen oacceptabel risk. Varför inte? Då har man gjort en sån här riskbedömning. Allting var skattade värden. Man har ganska godtyckligt antagit vi funkar som vissa djur, som en säkerhetsmarginal, och sen har vi på som en 6 timmar per dag, och så räknar för en man på 70 kilo. Men vi hittade de här också förstås i skor runt omkring i hela världen. Och när jag har jobbat i Tanzania så går barn omkring i flipflops 12 timmar per dag, och de väger inte 70 kilo. Så bara man justerar lite grann i riskbedömningsmanualen, så kommer man 4 gånger över gränsvärdet. Och det är fortfarande tillåtet. DHP är fortfarande tillåtet. Det finns överallt. Därför äter vi det till frukostmackan och sådana saker. Så att en lång rad såna här analyser. Vi har försökt samla det här i Rädda mannen-rapporten om fertilitetsproblemen. Och ni har hört experterna, forskarna, prata om det redan nu. Vi tittade också på vad finns kvar i innemiljön. För innemiljön får ju ganska liten uppmärksamhet. Man tittar väldigt mycket på vad vi får i oss via kosten. Men innemiljön är fylld med damm och en massa olika produkter som avger farliga kemikalier. Och det är där vi vistas. Så då hittar vi farliga ämnen i dammet. Och vad händer sen i miljön när detta sprids? Då får vi också problem. Och det här är ett exempel på hur global frågan är med textilindustrin, i det här fallet Tanzania också. Det är brutala arbetsmiljöer som finns. Och det är klart att det här går ut i omgivningen i väldigt hög grad. Vi ska inte gå in med tanke på tiden nu på de här studierna mer i detalj.
Jag vill bara lyfta fram att även katterna nu är flamsäkra. För man hittar 50 gånger högre halter flamskyddsmedel i katterna, och de rör sig ju längs golvet i innemiljön, slickar i sig väldigt mycket, och det gör faktiskt också våra barn. Så frågan är det katterna som är flamskyddade utöver TV-apparaterna? Är barnen flamskyddade? Och vi tycker det här är spännande med flamskyddsmedel, så att nu ska Ulrika prata om flamsäkra fiskar också. Varsågod. Ja, det är vår senaste rapport då som vi släpper idag. De heter just Den flamsäkra fisken. Och studien, senaste åren har vi utökat våra kemikaliestudier till att göra dem globala tillsammans med våra samarbetspartner som vi har över hela världen. Så detta är då ännu en global studie, och vi har plockat fiskar tillsammans med våra samarbetspartners. Och i det här fallet är då vanlig matfisk. Det är alltså inte fisk från områden som man vet är kontaminerade, utan det är fisk som annars skulle hamnat på matborden och i våra magar och våra barns magar. Vi har fått fisk. Jag ska också tillägga att det här är på stickprovsbasis. Vi är inget forskningsinstitut och ska inte heller vara det, utan vi har undersökt om det här kan vara ett problem, och sen så får samhället lyfta frågan vidare. Vi har tittat på fisk från Norge, odlad lax. Jag kan visa listan här istället. Från Kenya, Uganda, Malaysia, Filippinerna, Ecuador, Honduras. Så kanske mest intressant för oss då är Sverigefisken och Norgefisken som vi äter till stor del. Vättern har vi tittat på, röding. Den är en ganska känd kontaminerad fisk. Men norska odlade laxen har vi också tittat på. Väldigt vanlig på svenska matbord. Gråsejen och sillen som man hittar långt ut i Nordsjön i icke, vad vi hoppas, icke-kontaminerade områden. Vi har analyserat 115 olika kemikalier i följande grupper. Jag går inte in på dem allihop eftersom vi har lite tidsbrist, utan går direkt på resultaten. Och de gulmarkerade boxarna är halter som vi anser vara för höga. De rödmarkerade boxarna är halter som är för höga enligt de gränsvärden som finns. Förutom för flamskyddsmedel, där det idag ännu inte finns något fastslaget gränsvärde, men det finns ett par stycken som är under revidering inom EU, och då har vi använt oss av ett av dessa. Och då ser ni att PBDE, vilket är då flamskyddsmedel, framstår som en färskning på nästan alla fiskarna, förutom Ecuador och Kenya. Och möjligtvis Uganda. Och de svenska fiskarna längst bort. Här har vi röding, vi har norsk odlad lax, vi har gråsej och vi har sill till julbordet. På den förra tabellen då såg vi kemikalierna som analyserade en och en. Men så ser inte verkligheten ut. Utan i en fisk så har det då alla kemikalier. Och då man kan börja misstänka eller vara orolig för kombinationseffekter och så vidare. Så vi måste ju ha någon slags index för att förstå att det inte bara är en kemikalie i taget, utan att när vi äter en fisk eller när vi äter något annat exponeras överhuvudtaget, så är det många kemikalier. Och då kan man ta riskkvoterna för varje individuell kemikalie. Det här är bara en illustration egentligen av en tidig bedömning, riskbedömningen. Om man tar riskkvoterna och sammanställer dem, i det här fallet för var en av fiskarna, och för alla kemikalierna, så kan grafen se ut så här. Och då ser ni att för vättenrödningen så slår stapeln i taket. Och för norska laxen också, och sillen. Och jag skulle vilja visa er hur det ser ut i verkligheten. Att man inte bryter av staplarna på det här sättet. Om man ska dra ut för att få syn på var sillen ligger i sin kontaminering i de här stickproverna, så får man dra ut grafen ganska rejält. Och för att hitta den norska laxen, vilket är den tredje stapeln här, den får jag dra ut stapeln ännu mer. Jag fick till och med svartlägga bakgrunden för att ni skulle kunna se grafen. Och om vi tittar på rödingen så ser grafen ut så här. Nu är rödingen har vi använt lite som referensfisk. Det är ingen fisk som kanske alltid finns i affärerna, utan det är mer fritidsfiskare. Men det finns folk som äter den här rödingen, och det ska inte se ut så här. Så slutsatsen runt rapporten är att kända miljögifter hittade i de flesta matfiskarna fisk som annars skulle hamnat på matbordet. Och vi hittade DDT, dioxiner, PFOS och kadmium i halter som låg över gränsvärdena. Flamskyddsmedlet finns det ännu inget gränsvärde för, som jag sa. Men det finns
några stycken som är föreslagna att gälla inom EU. Och om man då använder det här gränsvärdet så ligger flamskyddsmedel över halterna på sill, lax, sej från Norge och Sverige. Och även i fisk från Filippinerna, Malaysia och Honduras. Fisk som ni vet transporteras sig runt. Vi köper ju fisk även från andra delar av världen. Det nya miljögiftet PFOS hittades i de flesta fiskarna. Och hittades två gånger över gränsvärdet i Vätternröding. Och Vättern är ju en liten sån här kemikaliedump. Man vet om att det är en smutsig sjö. Men PFOS kanske inte kan förklaras av gammal industri från 60-70-talet. Så det är ju också intressant att få veta orsaken till att det ser ut så här. Ja, och så om man då tittar på det här samverkansindexet som jag visade med grafen som gick i taket. Så 9 av de 12 fiskarna låg över det så kallade gränsvärdet för att där risk inte ska finnas. Och jag såg idag, nyss såg jag från Livsmedelsverket har kommenterat den här studien redan och de välkomnar den faktiskt. Och ja, jag tror att de kanske till och med kommer överväga sina kostrekommendationer, men det får man se. Det här är bara en bild för att illustrera vilket kemikaliesamhälle vi lever i och så lämnar jag över till Mikael igen. Varför är det så här då? Lär vi någonting av historien? Den här rapporten från EU:s miljömyndighet EEA i Köpenhamn tittar på tidiga varningar från forskare. 1896 är det när Svante Arrhenius talade om att koldioxid påverkar klimatet. 99 år före FN:s klimatpanels andra bedömning. Slutsatsen här är när vi tenderar att underskatta risker och lär dåligt och rapporten landar i ett antal rekommendationer. Jag tänkte skulle illustrera här. PCB är ett välkänt miljögift. Jag vet nog ingen som idag säger som textilimportörerna säger om DHP att det är inte något problem. Utan PCB har skadat havsörn, säl, utter 2001, vilket är 72 år efter att PCB introducerades, så såg man också att det påverkar människor på olika sätt. Den där tillhör Dirty Dozen, den ska bort enligt Stockholmkonventionen, den är helt oönskad. Ni som har sett det periodiskt system någon gång eller har lite mer eller mindre ångest eller tycker det är jättekul med kemi minns kanske att det finns en grupp ämnen här, klor och närmaste kusinen här är brom, det här tillhör halogenerna. De är ganska likartade egenskaper. Istället för polyklorerade bifenyler så får vi polybromerad bifenyl. Det finns 209 varianter av de här båda. Och det är bromerat flamskyddsmedel. Just i det här fallet så var en industriolycka i Michigan, jag tror 1973, så att här har vi fått reglering på flera håll i världen. Men om man pillar in lite syre här i mitten, då blir det en eter. Så där, en polybromerad difenyleter. Det var den här rackaren som jag nämnde i morse som fortfarande delvis är tillåten. Nu är det faktiskt inte helt ovetenskapligt att jämföra strukturformler så här. Man kan till och med köra i dator och titta på strukturella likheter. Kanske man fångar upp några som egentligen inte är så problematiska, men heller det är en motsatsen. Och just de här bromerade flamskyddsmedlen i gruppen PBDE, de som vi fann i fiskarna nu, som gjorde dem flamsäkra. Då har vi vetat sedan 80-talet att den här penta med 5 brom på finns i fisk och den ger en lång rad problem. Och jag hörde inte Åke Bergman, men jag antar att han berättade om bromerade flamskyddsmedel förut. Varför de är problematiska? Vad gör industrin då? Då peppar de på lite mer brom, alltså doppar den här i mer brom, bildligt sett. Och så tänker man att molekylen är så stor så nu tas den inte upp över membranen. Och därför så regleras inte den här deca-BD, den är fortfarande tillåten. Trots att vi, när den här diskussionen pågick i Europaparlamentet och Marit Paulsen röstade för fortsatt tillstånd till deca-BD för att nämna in politiker som annars pratar miljö, så visade Peter Lindberg och andra forskare att just den här biackumuleras och finns i ägg hos pilgrimsfalk. Precis vad man kunde förvänta sig. Sen vet vi också sen tidigare att när man släpper ut rackan i miljön så bryts den bland annat ner till den här penta och en som heter octa, octopus, 8 armar, 8 brom. Så hela tiden så hoppar man runt så här mellan teman som är helt oacceptabla i grunden. Och ska man överbevisa det här så krävs det väldigt mycket. 1981 i september, då registrerade industrin 100 106 ämnen som kallas sen existerande ämnen. Ingen koll på dem stort sett. Vi måste riskbedöma dem. Då tog man in 141, mindre än 1,5 promille, i en riskbedömningsprocess. Kemikalieinspektionen höll på med DHP med slutsatsen ganska bort. Men de här ämnena delades upp på EUs medlemsländer. Och det tog mer än 10 år och man hade knappt klarat av 100 stycken. Så att här är 15 000 år som det tar att gå igenom det här med de beviskrav som fanns då. Nu är beviskraven idag med REACH de samma.
om man ska göra en restriktion. Ingen principiell skillnad. Och då landar det ett paket på 600 sidor. Hälften miljöriskbedömning, hälften hälsoriskbedömning. Och det här bygger alltså på studier på enskilda ämnen bara. Men jag har sett flera exempel på cocktaileffekten. Och här är ytterligare ett exempel. Titta på ett bekämpningsmedel, ett läkemedel, bekämpningsmedel och DHP. Nah, ser inte så problematiskt ut, men blandar vi dem så blir det som när man blandar komponenterna i krut, att det som tidigare inte var explosivt kan faktiskt bli det. Nästan 100% risk för hypospadi om man blandar de här ämnena. Och de bedöms alltså enskilt bara idag. Om man inte gör som Ulrika visar någon slags addition av dem. Varför misslyckas politiken? Det är förlegad syn på riskhantering. Först problem, först liken på bordet, sen åtgärder. Då får vi skadan vi får och så har vi ingen miljögiftsdammsugare som kan backa bandet. Man saknar ett försiktighetstänkande. Så självklart behöver vi mer kunskap, men den stora utmaningen är att hantera bristen på kunskap. Vad gör vi då när vi har en okänd svamp? När vi har ett okänt ämne, vad gör vi då? Då har riksdagen sagt att man ska gå från riskbedömning till farlighet. Man behöver inte titta på exponering, för det är svårt att veta vad barnen utsätts för och hur de leker i hela världen. Man släpper kravet på att nödvändigtvis bevisa giftighet och säger istället att inneboende egenskaper räcker. Det är två saker, två bokstäver som man ska komma ihåg då. Det är persistens, P, att ämnena är långlivade, som de här PFOSarna. Det är därför de hamnar i rödingen, Vättern och isbjörnarna på Nordpolen. Det är mycket jobbigt. De sprids i hela världen och bryts inte ner under överskådlig tid. Och det andra är B, bioackumulerbarhet. De är fettlösliga. Och säger vi nej till PB, då säger vi nej till global spridning och då sätter vi gränsen vid vår hud. Då behöver vi inte oroa så mycket för huruvida de är giftiga. Då behöver vi inte offra så många försöksdjur som tidigare om vi har striktare kriterier. Här har Sverige delvis fått genomslag. Vi menar nu att näringslivet kan, det kostar inte så mycket, och vill gå vidare. Vi jobbar ihop med kemikaliesektorn, att vi jobbar ihop med företag och visar. Det är ganska billigt med kemikaliepolitik. Det är lönsamt för de flesta företag. De flesta som tillverkar prylar som konsumenter köper vill ju ha schyssta kemikalier. Där finns tillverkningsindustrin väldigt mycket idag. Så står kemiindustrin och försvarar det gamla. Den här killen Paracelsus förenklade då. Så att döm efter värstingen. Gå fram i hela grupper. Vet vi att ett bromerat flamskyddsmedel är problematiskt, så är det rimliga att anta att resten är till dess att motsatsen är bevisad. Hindra persistens och bioackumulerbarhet. Spida på restriktionerna. Prioritera riskminskning istället för nyttomaximering och vänd bevisbördan. Och sen måste förorenaren betala. Vi presenterar idag en ny kemikaliepolicy. Vi kallar det Giftfri miljö 2.0. Här måste man stärka varuperspektivet. Regler som gäller för kemiska ämnen måste gälla alla konsumentprodukter rakt av. Hormonstörande ämnen bör trigga beslutsprocesserna inom EU. Klassificering, utbyte och restriktioner. Så är det inte idag. Trots allt vad vi hört på förmiddagen. Cocktaileffekterna vet att ämnena samverkar. När forskarna säger att de samverkar. Varför ska man inte få beakta det som myndighet? Varför sätter vi inte gränsvärden utifrån den bästa vetenskapliga kunskapen som finns? Vi måste utveckla nya metoder för det. Barn och foster behöver vara utgångspunkt. Det är orimligt att myndigheterna säger att det här är helt safe för att vi har räknat på 70 kilos gubbe. Det är inte jag som ska skyddas, det är mina barn som ska skyddas. Det är där vi måste sätta gränsen. Barn och foster i fokus. Och ingen exponering för farliga ämnen i konsumentprodukter. Det går inte att fortsätta med det längre. Och så måste konsumenterna få full rätt att veta i alla steg. För nu vet man inte. Och då räcker det heller inte med bara att skriva ut kemikalienamnet på produkten. För att då fixar inte ens de bästa forskarna en analys av en schampoflaska. För så pass komplext är det. Så att miljömärkning krävs här, eller frågeteckenmärkning när man inte vet. Giftfri miljö 2.0 är givet nästa steg. Jag måste säga något om fisken då. Lite mer forskning om det här. Men framförallt måste vi bredda övervakningen. Fet fisk från Östersjön vet vi är problematiskt. Nu hittar vi samma problem sannolikt i Kattegatt Skagerrak. I fisk som inte är riktigt lika fet. Vi måste ha gränsvärden. Nu finns det förslag på gränsvärden för bromerade flamskyddsmedel. Man har funnits där länge. Men man klipper inte besluten. Då kan inte myndigheterna jobba med dem. Då får vi inga kostrekommendationer. Så att när Livsmedelsverket idag säger tack för rapporten, vi ska titta på det här, men fisk är fortfarande nyttigt, så stämmer nog säkert. Men kanske inte för alla grupper. Inte lika mycket som idag. Vi behöver nya kostrekommendationer. Behöver anpassa och utveckla dem. Och här måste vi, om jag tar på mig konsumentmössan, hjälpa till och ställa frågor och ställa krav.
då kan det gå snabbt. Det har vi sett många gånger förut. Inte att avgifta hela miljön, men att drastiskt få ner exponeringen av människor för farliga ämnen. Tack! Tack så mycket.